Hallå, alla glada människor, denna måndag eftermiddag. Nu börjar det blåsa upp här och regnet är på väg, förhoppningsvis. Och jag har idag fått ett brev från åklagaren, allmänna åklagarmyndigheten. Och han beslutade att jag skulle få strafföreläggande, så jag behöver inte infinna mig i tingsrätten. Utan jag fick ett strafföreläggande av honom. Och jag ska då betala tillsammans med Brottsoffermyndigheten 800 kronor. Och så böter då, så blir det 8000 kronor jag är dömd att betala för de här två videorna som jag gjorde. Och blev dömd för hets mot folkgrupp. Och jag har ju tidigare berättat om det och sagt att jag ska återkomma med detta när det är dags. Och nu är det dags. Och nu vill jag vädja till er alla om eran hjälp med att jag ska kunna betala här 8000 spänn. Jag tycker det är för jävligt alltså. Jag tycker det är grisigt. Men så ser det ut i alla fall. Och de ska väl betalas förr, ja, någon gång i nästa månad. Så att det är lite bråttom faktiskt. Och ni som kan och vill hjälpa mig, så är ni varmt välkomna. Jag vädjar ju till er att i första hand sätta in det på mitt bankgiro, mitt bankkonto som jag uppger här. Jag har ju Swish också. Så jag kan ju då föra över de pengarna på en Swish i så fall. Men här har ni då, så här har ni banknummer och Swish-nummer. Alla som kan hjälpa mig och bidra med detta, så är jag ju evigt tacksam alltså. För att det är ganska mycket pengar, 8000 kronor alltså det. Men jag är glad att jag slapp och hamna i tingsrätten i alla fall. Det är jag väldigt glad för. För det hade inte varit så jättetrevligt tycker jag. Utan jag får ta det här och som sagt var, jag vädjar till er alla om stora som små bidrag så jag kan betala det här så fort som möjligt och bli av med detta. För det har hängt över mig som en mardröm det här efter jag blev åtalad då, tack vare han nätverksgranskaren Åberg. Men jag hoppas det är sista gången, för jag kommer ju vara väldigt försiktig i fortsättningen med vad jag säger om andra människor och ja, överhuvudtaget. Jag kommer inte att vara så rak på sak som jag har varit tidigare. För det här är ingenting som jag tycker är roligt, jag vill hålla på med och bli åtalad och saker och ting. Jag menar, jag undrar varför inte det blir helt mot folkgrupp mot oss svenskar. När de kallar oss för svennehoror och svennejävlar och allt vad fan det är. Vad är skillnaden egentligen, undrar jag. Och det kommer jag alltid undra, för det är tydligen ingen som anmäler det. Nej. Men det går bra andra vägen, det går jävligt bra. Det retar mig så in i helvete alltså. Så sitter det folk som han Åberg då. Så han livnär sig på det här att anmäla folk. Det är fruktansvärt tycker jag. Det är så sjukt så det inte är sant. Men mitt liv kommer att gå vidare ändå. Och som sagt var, jag vädjar till er alla om ert stöd för detta. Och jag bugar och tackar för allting. För det är varmt välkommet så jag blir av med det här. För att jag vill inte ha det här hängande över mig. Så tusen tack allihopa som stödjer mig och hjälper mig med detta. Och önskar er fortsatt fin måndagskväll. Tjingeling.